nu, vi pratar ju jättemycket om länsstyrelse och länsstyrelse gemensam samverkan och så. Men vi pratar också om partnerskap. Så vi tänker att det är också bra att vi lyfter blicken här idag och lite omvärldsspaning. Så vi har bjudit in ett andra aktörer. Och först ut är Ulrika Frey. Du är projektansvarig för Agenda 2030 på Svenska FN-förbundet. Så varsågod. Ja. Ja, men hej på er. Ulrika Frey heter jag alltså och jobbar på Svenska FN-förbundet. Och jag är ansvarig för det här projektet som Kerstin Blom Bokliden från SKL nämnde här på förmiddagen. Där vi tillsammans med SKL jobbar för att öka kunskap och engagemang för Agenda 2030 i kommuner, landsting och regioner. Och jag ska berätta lite mer om just det projektet alldeles strax. Några ord om Svenska FN-förbundet först. Vi är en ideell organisation som arbetar för att föra samman individer och organisationer i ett gemensamt arbete för en bättre värld och ett starkare och bättre Förenta nationerna. Notera att vi inte är en del av FN-systemet som sådant. FN består, som ni säkert vet, av stater. Men redan vid FNs bildande så förstod de att det också behövs en koppling till folken i medlemsländerna. Så därför så uppmuntrar FNs generalförsamling medlemsstaten att bilda FN-förbund. Och det har gjorts också i 100 länder ungefär. I Sverige så är FN-förbundet på många sätt en klassisk folkrörelse. Vem som helst som del av vår värdegrund kan bli medlem, engagera sig i någon av våra nästan 100 lokalföreningar runt om i Sverige. Och genom föreningarna rösta fram motioner och välja vår styrelse och på det viset påverka hur vår organisations arbete ser ut. Och förutom individuella medlemmar så fungerar vi också som ett paraply med 90 stycken anslutna riksorganisationer som också på olika sätt arbetar för FN-frågor. Och det första som jag skulle vilja liksom säga till er här, det är att ni ska komma ihåg civilsamhället i arbetet med Agenda 2030. För att här har civilsamhället haft en viktig roll både i framtagandet av de globala målen och kommer vara en fortsatt viktig aktör för genomförandet av Agenda 2030. Både lokalt och globalt. Inkludering och delaktighet och att ingen ska lämnas utanför, det har vi hört här tidigare idag. Det här är bärande principer i agendan. Och våra organisationer och våra medlemmar, de är viktiga röstbärare, de viktiga ansvarsutkrävare i sammanhanget. Men det är också så att vi har nätverk och vi har kunskap och genom vårt engagemang så är vi också utförare och bidragare på det viset till målen. Civilsamhället är en kraft och en resurs som bör tas tillvara av andra aktörer i samhället och vi behöver hjälpas åt för att skapa goda förutsättningar för det här. Därför så har vi på FN-förbundet initierat också ett Agenda 2030-nätverk för civilsamhällsorganisationer med lokala föreningar eller med lokal verksamhet runt om i Sverige. Och syftet med det här nätverket är att samverka och generera synergier genom att dela kunskap och erfarenheter kring hur det lokala civilsamhället kan stöttas i Agenda 2030-arbetet. Och det här blir ett sätt också att levandegöra. Lars Bryntesson nämnde ju också här på förmiddagen att det är på gång en avsiktsförklaring från civilsamhället också kring Agenda 2030 för civilsamhällets organisationer. Vi tror också att våra lokala FN-föreningar runt om i Sverige kan vara ett viktigt nav för att tillsammans med andra föreningar vara det lokala civilsamhällets röst. Och vi har ju som sagt spridning runt om i Sverige och ifall det är någon av er som vill komma i kontakt med en lokal FN-förening så finns förstås kontaktuppgifter och så på vår webb, det är fn.se. Sen är det också så att som civilsamhällsorganisation så har vi också kunskap av Agenda 2030 och lång erfarenhet av utbildning och kommunikationsprojekt. Vi har arbetat med millenniemålen innan och varit aktiva i framtagandet som sagt av Agenda 2030. Och vi jobbar på olika sätt för att sprida kunskap och engagemang till olika målgrupper. Det kan vara företag, vi har väldigt mycket verksamhet mot skolan, inte minst genom vårt samarbete med gymnasieskolor och certifierade FN-skolor. Sen är kommuner och landsting och regioner också en viktig
målgrupp och en viktig aktör i genomförandet av Agenda 2030. Och på många håll så pågår det ju redan ett aktivt hållbarhetsarbete, men det finns kunskapsluckor om Agenda 2030, och framförallt så tror vi att det kan vara viktigt att bidra med den här holistiska förståelsen och det här som vi har pratat om precis idag här på förmiddagen, vilka de bärande principerna är i Agenda 2030 och hur det kan användas som ett verktyg i arbetet. Och det är helt enkelt bakgrunden till det här projektet då, som FN-förbundet och SKL driver. Och det är ett kommunikation och ett utbildningsprojekt. Det är finansierat av SIDAs information- och kommunikationsanslag, och vi har finansiering färdig till 2020. Och det här projektet mäter ju inte vi effekten på huruvida enskilda kommuner eller regioner når mål och delmål i Agenda 2030, utan det handlar om att vi vill se en kunskapsökning och en engagemangsökning för Agenda 2030. Och nu i år då, 2018, har det varit ett pilotår. Vi har precis startat upp det här. Vi jobbar med en mindre grupp kommuner och ett landsting. Bland annat Gislaveds kommun, som vi kommer få höra här alldeles strax också. Och här är en enormt viktig grupp för oss, för att de ingår också i projektets referensgrupp och ger oss input på vilket innehåll vi ska ta fram i projektet och på material. Och nu blir de också de första som får ta del av utbildningsinsatser på sina respektive orter, och det har vi precis startat med här nu och kommer hålla på med under hösten också. Och några saker som är på gång i projektet då. Den 25 september, som för övrigt är den dagen som Agenda 2030 antogs, fast för 3 år sedan, då kommer vi öppna upp projektet för nya deltagare inför att vi börjar skarpt så att säga 2019 då, och 2020. Så att 25 september så kommer det komma information på vår webbsida om möjlighet för kommuner och landsting att söka om att vara med i projektet. Vi kommer lansera det med ett nytt namn också, och det första materialet kommer börja publiceras på vår webbsida som finns att ta del av för alla som är intresserade. Vi kommer också ha ett frukostseminarium på SKL, bland annat då med SCB och RKA som har nämnts tidigare. Så att då finns det ytterligare tillfälle att fördjupa sig i det här med uppföljningen. Och, det är ett frukostseminarium den 25. Det går att anmäla sig på fn.se i vårt kalendarium där, men vi kommer också filma det och lägga ut det i efterhand. Sen så, som sagt, så genomför vi de här utbildningarna runt om hos pilotkommunerna och landstingen under det här året. Vi har också en satsning för kommunikatörer, och där, nu pratar vi både intern och extern kommunikation kring Agenda 2030, som vi samlar till en nationell konferens och utbildningstillfälle i höst. Och nu börjar vi med pilotorterna, men det här är någonting som vi tänker att vi ska kunna utveckla och också ha ett särskilt program inom ramen för det här projektet för just kommunikationen. Vi har pratat om det, det har nämnts lite här i alla fall, men jag tänker att det kan nog inte nog understrykas heller, den kommunikativa kraften i Agenda 2030. Och också att få upp hållbarhetsfrågorna i talet. Sen så har vi också väldigt mycket material som kommer komma ut. Och vi kan se att projektet har lite som två spår. Att det ena är det här att det går att ansöka om att bli deltagare, att vi kan komma ut och hålla utbildningar. Här har vi av naturliga skäl blivit tvungna att ha ett tak för hur många vi kommer kunna jobba med. Vi är 3 personer på FN-förbundet som jobbar med det här, så att vi kommer inte kunna åka ut till alla. Men samtidigt så kommer vi ta fram en webbutbildning, vi kommer ta fram metodmaterial, en film. Allt det här kommer läggas ut på vår webb löpande här under hösten, och det finns ju att ta del av för vem som helst. Så att det är också på gång. Och andra tips här, det är väl att prenumerera på vårt nyhetsbrev. Dels för uppdateringar om vad som händer i projektet, men sen så gör vi också lite omvärldsbevakning, och det här är utifrån målgruppen kommun och landsting, men kommunal och regional nivå i alla fall. Så jag tror att det är någonting som ni skulle kunna ha nytta utav också. Det var ungefär det jag tänkte säga. Bra. Tack så jättemycket, Lika. Du sa ju så här, glöm inte bort civilsamhället. Är det någonting annat som du vill skicka med oss, Länsstyrelsen? Vi har ju pratat mycket här med samverkan och partnerskap. Vad är viktigt för oss och
i samverkan med civilsamhället, tänker du? Ja, precis. Framförallt så tänker jag, ska se, jag fick nog med det, ja, med mina kontaktuppgifter där också, att jag vill hemskt gärna fortsätta den här dialogen, för att nu också, jag har varit med här på förmiddagen och haft möjlighet att prata lite med några av er, och det pågår ju väldigt mycket liknande processer i många organisationer där vi tittar inåt nu och ser, okej, men hur kan vi börja angripa det här i vår egna organisation? Vad ska vi använda oss av för metoder för att prata om det? Och risken finns ju lite här att vi alla sitter på varsina kammare och uppfinner på samma hjul istället för att vi skulle kunna samordna oss. Och mycket av det som också rördes i morse, tänker jag, med hur når vi till exempel de små kommunerna, plockade upp här innan. Vilka utåtriktade insatser kommer göras genom länsstyrelserna till exempel? Kan vi kroka arm i det här? Väldigt mycket, jag är säker på att ni sitter och tänker samma sak. Vilken lucka kan vi liksom fylla i Agenda 2030-arbetet här? Vad kan FN-förbundet göra? Vad kan länsstyrelserna göra? Vad kan vi göra ihop? Det är precis det som samverkansbiten handlar om också, att vi kan se, kan våra, vi vill inte jobba med happenings, liksom, att det, nu kommer det ett utbildningsinsats här och sen är det slut. Kan vi få det att komma in i, som ni har hört så många gånger nu, ordinarie processer, eller kan vi haka på någonting som pågår, så tror vi att vi kan få nå mycket mer långsiktig effekt. Så att, ja, gärna fortsätta den dialogen med oss. Ni får hemskt gärna ta kontakt. Mm. Jättebra. Tack så mycket. Du ska också få. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Ja. Bra.